Kom! Vi får till att sikta. Det är bra. Bra. Ta långt, ta långt! Gå in i mitten, Erik! In i mitten! Det var bra. Jag bara kunde ha fått den på klubban. Det här är en gubbe kvar! Jobba bort boll! Det är bra. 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 Ni på trean! Gå, gå! Här, skönt dig! Här! Håll i den. Fan, den där ska jag hålla. Den där ska vi göra mål. Han ska hålla i den där kanske. Ja, så det är bara runt. Ta mer tid och kameran. Bra, Olle! Hur kan det vara frislag? Helt otroligt. Han kan ju inte bara försvinna när han åker rakt fram. Det är så jävla skönbrottsdömare det där. Det där är klockrig. Slå, Olle! Helt sinnes. Vad ska han göra? Han kan inte hoppa och svinna. Det är precis samma som det där som Kirby gör. Det är bara att den där är inte mindre kille. Klara eller? Hårdare än fram i gubbar när det kommer bollar! Erik! Det är nu, Va? Framme, det är två chanser alltså. Det är ju det att man går in så här. Måste fan skicka igång med kroppen. Då har domaren meddelat ytterligare en minut tidstillägg. Det innebär 4,5 minut totalt. Bra Per! Hur långt jobbar! Jobba mot boll jobbar! Jobba mot bollen! Kör! Hur i helvete kan... Vad nu? Där om! En på! En sida! En på mål! Vi i målet! Det är bra, det är bra. Rätta Erik! Rätta! Det var bra, var det sunkat? Sluta titta på klockan, spela istället! Jag lät inte stå en bra sör. Gå med här i mitten! Det går vi på! Fortsätt! Vi är på fel håll. Titta gubbar! Jobba mot bollen! Mot bollen! Kom igen då. Håll i bollen!
Domar! Ja! Yeah! Så jävla skönt!